Thank you.
Mörk och kväll. Dags för lite RPG. Dags för lite Vilda Västern. Dags för lite Wild Arms. Ja, vi börjar ju ta oss in i spelet här nu. Vi är uppe i 6 timmar. Förra streamen fick vi ett fullt party. Alla 3 huvudkaraktärerna har joinat samman. Vi tog oss in i någon grotta och hittade en mystisk golem. Tjena bara! Tjena! Tack för raiden där också. Tack för raiden, Ivan. Ska vi se. Vi tar och hoppar in. Vi letade efter... Vi tog oss in i grottan, vi tog oss ut. Sen letade vi efter Emma. Jag tror jag vet var Emma är någonstans. Jag tror jag vet. Eller... Jag kan säga att jag fuskade lite, eller det är inte fusk. Jag kollade på min vod. Jag kollade lite på vodden för att se var såg vi Emma senast. Jag trodde att det var i byn, men det var inte i byn. Ska vi se. Just det, volymen ska fixas lite där. Den kan vi ta bort, så... Fixar vi volym, så kan vi börja med introt här, för det är så jäkla fint. Väldigt, jag tror att det är en handfull dollar. För en handfull dollar som den här låten påminner om. Eller låten från en handfull dollar. Då ska vi se. Vår senaste är 411, 422, 428. Här då. Level 7, 66. Adelheid. Vi trodde att Emma var här någonstans i Adelheid. Men hon är ju inte här. Vi ser. Är vi fulladdade? Ser ut som nu. Har vi ammo?
Nej, ett skott. Vem kunde ladda om bussen? Fanns någon här i byn som kunde ladda om? SpongeBob's Atlantis SquarePants. Nej, Atlantis SquarePanties. Just det, vi fick ju lite grejer här också. Vi har hittat tre västar, vi kan sälja dem tror jag. En gammal kappa. Moonstone kan vi ha kvar. Skulle vilja ladda om bussen, men jag vet inte vem som... Är det du? Yes. Så. Var såg vi senast Emma? Jo. Det var ju här uppe. Vi träffade ju för tusan henne i grottan som vi sprang ut ur. Vi var så glada över att vi hade hittat... Golemen förra gången. Att vi bara rusade ut här och tänkte inte på att hon är ju här inne. Hon står ju här någonstans. Jag tror att det var här uppe. Om inte hon har flyttat på sig. Really? The golem truly exists. Then I was right picking this site. I'm a genius. Okay, we must excavate it. Hoppas vi slipper springa. Ja, vi behövde inte springa dit själva nu. Hissar de upp den då? Pleasant surprised that my Emma-motor was effective here. Jaha, hon använde den till kranen där kanske. This is Lolitia, one of the 8 golems. Nu har vi nog triggat nästa händelse. Kollar vi om Emma är hemma. We will get our money tomorrow. After that I will go on to the next ruin with Hampa. Okej, så Jack vill sticka iväg här. Tomorrow, we will go to the festival.
Sticker hon där nu? Hon ska hälsa på knugan. The morning of the festival has arrived. Ny musik. Se, här bodde Emma, va? Professor Emma has gone to the festival already. Ja, det är ju jag tror att det är ganska många RPG:n som har festivaler. Chrono Trigger tänker man ju på direkt. Jag hör att Tales of Phantasia har väl någon liten festival också. Men det är inte helt ovanligt i alla fall med festivaler. The festival is like a carnival. Carnival. Vad är det för skillnad på en festival och en karneval? Här är i alla fall ruinfestivalen. Ruinfestivalen. Golemen hit nu, va? Ja, det stämmer. Final Fantasy 9 har väl också någon form av festival där. If you want to enjoy the festival, you will need money. You wanna sell something? Nej, vi har pengar. Ja, precis i början av Chrono Trigger är det en festival som liknar denna. Vad är detta för något? Lucky Mole Catching. The mole will bring luck to your otherwise normal life. Okej, reglerna. Pull as many of the moles out of the ground as you can. 30 sekunder. Okej. Jag undrar om det räcker att funka och spränga så här eller? Allihop. 6 gånger 12. Vad om det här räknas? Nej, det är 6. Eller kanske 2. Okej. Strunt i. Klara. Färdiga. Gå. 10, 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Då far vi. 0. No.
långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. Tack för prenumerationsgåvan. Vad skrev du där? Enligt... En karneval är en festival som äger rum före påskfastan. Det låter väldigt specifikt. Karneval. Karneval är lite mer av ett festivaltåg kanske. Many people confuse our history with legend, with legends. Not too many know the facts from the myths. Det är ju två ganska lika ord egentligen. Karneval och festival. Och det där val betyder väl någonting. Och karne. Då tänker man ju på karnivor. Köttätare. Köttfestival kanske? Nej. A festive occasion marked by parades and sometimes special foods and other entertainment. While festival is an event or community gathering. Okej. Okay. Ja, karne är väl kött liksom, köttfesten. Så det kanske är köttmat liksom. Att det kommer av mat. Vad betyder val då? Skeletons, they look human. A powerful fire weapon. Det är en jäkla... granatkastare eller någonting. There are mysterious black boxes which may be some kind of control device. Där är Emma. Innan vi pratar med henne. Diablo. A very powerful golem. Flamethrower. Nicknamed the Crimson Wind. Excavation Arctica. Kanske bara blomma. Vi väntar med den. Barbados har vi här. Barbados. Excavation Ocean of Sand. Is this a piece of the fallen star? Asteroid from the Ocean of Stars. Asteroid. Fragment of metal. My son is missing. He just disappeared. Han har röd ballong. Då ser vi någon med röd ballong så är det han. Strike ball. Okej, vi testar. Throw the ball at the target.
Okej. En till. Ja, det här är ju riggat. Okej, vad har vi här? The Ultimate Chicken Game. Stop as close as you can to the wall. Okej, vi provar. Is known as Ice Queen. In ancient legends, it froze the enemy demons to death. Den där ballongungen, var är den då? Ah, det här är någon form av race. Just run once around the track. Okay. Okej, de där är snabba. Remy, Scott, Peter och McDullen. 9,9. Det är ju ingen unge med ballong här någonstans. With the red balloon, he went back to the town. Okej. Okay. Om vi är en unge med en röd ballong, vart går vi då? Upp här kanske. Om vi pratar med närmaste gubben. Närmaste gubben på väg ut från festivalen här. Du måste ha sett något. The festival is like a carnival.
någonting här. Sett något? Nej. Någon måste jag sett ungen. Bökhus. Har de sett ungen här då? Sprang ungen upp till slottet då? Vänta nu, vad sa han? Han gillar inte festivalen riktigt, va? Ja, ja, ja. Isn't the festival fun? I'm going to stay right here. Inget spår av ungen här ute. Sprang han ut ur byn, tror jag. Det är inte, känns inte troligt att han sprang in här. He went back to the town. Vi kanske bara ska rapportera det till de här då. Så ledtrådarna pekar ju tillbaka mot byn här då. Och det är inte logiskt. Varför är det en flaskpost här ute? Vi behöver en båt.
Eller att den där flyter i land. Här har vi kollat redan. Det där ser ut som en unge med röd ballong. Han tappar sin ballong. Suddenly dark clouds hover over Adelheid. The laughter and the murmur cease. They watch the silent nightmare spread over their heads. The sky is cracking. The beginning of the end. Himlen faller ner. Vad är det frågan om? Okej. De slår hårt. Men vi slår också hårt. Mystiskt som har hänt. It's already cold, no breath. Ja, vi ser ju en trappa där. Är det längst upp? This little girl is dead. Lizard man. Nu fick han confused på sig, va? Slår han på sin egna nu? Nej, men han missade. Då slår vi på den andra. Okej, de är inte helt ofarliga de där. Spårar alltid ur i Sörböles stadsfestival.
The gates to the castle will remain open for another 5 minutes. We must get everyone into the castle. Det går på tid. Sjukhuset. Kom. Har vi någon som står här uppe? Kom, kom, kom. Men, lyfta på dig. Följ med, följ med. Kyrkan. Följ med. Här var det tomt. The wound is too great. She's already cold. Tre och en halv minut. Ovanvåningen. I innan eller? Ja, där igen. Det var en där uppe. Det var en här uppe också förut. 3 minuter, vi hinner, vi hinner. Han är död. This little girl is dead. Följ med. My house is burning. Har vi alla nu eller? 2 minuter. Nej, häng med, häng med. Vi hinner inte så många fler nu. Jag tror vi har kollat dem här. På. Följ med. Nej. Två minuter. Vi måste dra snart. Där igen, där igen. Ja, nu sticker vi. Vi hinner inte mer nu. Belselk. Not even close, you weak humans. Give this message to one of the humans running into the castle. If they don't give up the teardrop, we will tear the castle to pieces. Thank you.
Undrar om de karaktärerna är här nu som vi lyckades rädda. The king has been wounded. Refugees kept saying that the sky had cracked. Precis, det såg ju ut som att himlen gick sönder där uppe. Är det någon form av fake himmel? Runt den här planeten. King has fallen to the enemy. The king's wounds are being tended to in his chambers. Trum, eller? Det blev ganska mörkt snabbt där efter festivalen. Monster utplånar hela byn och himlen faller ner. Teardrop. Light and ice. Adelheid is the light. Arctica is the ice. Both are from the ancient blood of benevolence. En Link-docka. Nästan. Benevolence. Truth will always prevail. Okej. We need a strategy. Den leder ut. Den här leder... Är det världskartan där? Det fanns en trappa upp här också, tror jag.
have been wounded badly. Urg. Let me speak to Cecilia. I need to tell her something before I... Kan man göra såhär då? Kan man? I'm glad you're all right. Listen, the monsters are after you. You must defeat them. The monsters demand that you surrender the teardrop, or they will storm the castle. Okej, så teardroppen var hennes morsas. I will give it up for the sake of my kingdom. Det måste ju vara någon form av nyckel till någonting då. Teardrop is not just an heirloom. Heirloom. It holds the key to unleashing the power of the ancients. One who hears the will of the guardians can use the teardrop to change the world. Dungeon, there is a secret passage. Okej, så hennes plan är att smyga ut och ändå lämna över den där teardroppen. Inte riktigt fått, spelet har inte introducerat oss till någon skurk ännu. Förrän nu då, eller... Vi har inte sett liksom skymten av någon riktig skurk. Vi har hört talas om den här uråldriga, försvunna civilisationen lite grann. Demoner och sånt har vi hört talas om, men ingen superskurk eller något sånt, va? Ännu. Dungeon, källare, vi måste ner då, förmodligen. Okej, ingenting där. Haft superskurkar. Jag funderar på, hade Tactics Ogre, fanns det någon superskurk i det? Tactics Ogre. Det var ju mer att alla i hela spelet var superskurkar där, eller? Det fanns ingen som var den superonda, utan alla var mer eller mindre halvonda, halvgoda. Beroende på vilken sida man stod på. Eller det kanske fanns någon slags skurk i slutet där. Smyga ut. Jag antar att om vi pratar med honom. Nej, då okej. Okay. Ingen av vakterna får se oss.
Kommer ingenstans där. Kommer vi ner här? Ja. Där kommer vi ut i alla fall. Men här kommer vi ingenstans. De här vakterna står still. Här kommer man bara in dit. Tjenare, Miss Lura. Det här känns ju som enda vägen. Borrandet har väl lite juluppehåll, tror jag. Inget borrande denna veckan hittills. Jag misstänker att de drar igång. Förhoppningsvis har de en liten slutspurt efter nästa vecka kanske. Eller om de redan är klara. Okej, där fick man inte gå ut. Men nu börjar vi hitta någon väg i alla fall. Det var lite klurigt. Kom sig. Det här stället var klurigt. Knappt som man hinner förbi där.
smet vi förbi. Tror vi om att fortsätta ner här då? Nej, nu kommer han. Okej. Förmodligen är det ju ner där vi ska. Men här, nu förstår vi ju anledningen till varför de hade ett race på karnevalen, festivalen. För att man skulle ha en chans att faktiskt kunna öva på att springa snabbt. Snart. Vi närmar oss. Alltså. Jag tror vi måste ta skydd borta vid andra vakten där. Aj, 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 aj. Spring. Ja, och så här va? Så, eller ner där och ner där. Går vi och lägger oss. Här är köket. Matsalen. Nej. Det var ju inte... Det var ingen kort bit man skulle springa här. Så, vi kommer ut i matsalen här. Vad händer här? Gick vi ut där så kom det en vakt. Vad händer om vi går ut här? Nej. Vi kanske måste förbi den där vakten som kommer springande rakt mot oss då. Vi har inte så många andra vägar ännu.
Jag gillar spelets springmekanik i alla fall, för att det syns inte på streamen riktigt tror jag, men gubben sladdar runt. Man kan ta, liksom, det är bra kurvtagning på något sätt, eller man kan... Om man släpper dash-knappen så kan man börja svänga innan han har bromsat. Här uppe då. Ja, en galen vakt. Okej. Det känns ju som sovstället och sen åt höger kanske. Du kanske ska in och sova och sen åt höger. Vi... bara lite glapp, tror jag. Den är med. Så, vi tar en liten bensträckare. Och så fortsätter vi strax. Strax tillbaka. Då ska vi se. Sen vi kan göra ett nytt försök. Undrar om man kan använda de här prylarna till någonting. Watchen kanske.
här som en blockad på något sätt. Pixel. Undrar om det här är rätt. Det borde vara rätt, det vi håller på med nu. Ja, om man inte gör så då. Det känns ju som att vi vill förbi där, va? Om jag springer lågt. Då kommer han lågt. Men alltså. Jag kommer ju inte förbi där. Just det, det var ju lite SHL-hockey idag också. Vad det blev för resultat. Mm. 5-2 till Leksand mot Rögle. Eller ja, de är inte klara ännu. Luleå. Färjestad Luleå 0-5. Konstigt resultat här. Oskarshamn Linköping 2-1. Örebro, Brynäs 0-4. Djurgården, Skellefteå 2-2. Malmö, Växjö 3-1. Okay. Det är trist nu när det stängs ner igen. När pandemin stänger ner igen. Att man inte, att det inte kan vara fullsatta arenor och så längre. Det är ju inte samma sak att gå och kolla på hockeyn när det är så lite folk. Alltså den där skojaren. Precis, vissa spelare är ju borta i JVM. Jaha, så... Okej, så JVM-matcherna ligger också risigt till. Och hela NHL är väl nedstängt just nu, va? Kan vi ju kanske ringa förbi.
USAs match mot Schweiz i natt ställs in. Jaha, så om de inte kan spela innan nästa ska spela så blir det någon form av... Hur ska de göra då? Blir det walkover eller? Det ena laget kan inte komma till spel, då blir det... Men kommer de kunna spela nästa match då? Det känns ju inte som att... Man blir ju inte frisk på ett dygn, eller? Springande där, titta. Vi är där uppe. Där uppe. Om jag rushar ner. Men det är så. Det kan ju inte vara rätt det där. Måste finnas en annan väg. Samtidigt, vi kommer inte ut någon annanstans. Eller, här kommer vi ut, men här finns ju inget. Kan springa in i honom och liksom studsa. Man blir inte fångad direkt. Det kanske är det man ska göra då. Det som missluren nämnde för en halvtimme sedan ungefär. Vänta nu, vi måste ta sats här. Om vi pratar med kockarna då. Det har vi inte gjort ännu. Förmodligen är inte det rätt heller. Men om vi inte pratar med dem så vet vi inte. Sen vänster. Han har vi i köket. If they break through, I will probably have to fight as well. De här fångar oss inte i alla fall. We don't have enough food for all of the refugees. I will open the door to the cellar. Please follow me. Hemliga luckan. Ja, vi hittar rätt till slut. Ah, här gör de oss en save till och med.
påminner lite om en källare i Chrono Trigger. När man åkt in i framtiden, tror jag. Lite samma stil. Kan man hoppa över det eller? Nej. Vi ska nog gå runt då. Får vi någon random encounter snart? Ballon, Gomorra Toad. Jellyblob, Gomorra Toad. Eller en god Mora Toad kan det vara också. Vi ska se vad de här gör för något. Vi tar bort ballongen först. Jack går på blobben. Cecilia brassar på med kanonerna här. Guishu. Ghostly Tree. Gui. Vilket utav orden betyder träd då? Nu tänker jag, vad kallades, på tal om något helt annat, fast som ändå hänger ihop med Guishu förmodligen. Vad kallades Gio Waldner av kineserna? Han kallades ju det eviga trädet eller någonting. Var det inte Gui någonting eller Shu? Visst var det inte kineserna som kallade honom för det? Det eviga unga trädet eller något. Eviga trädet. Jag kanske är helt ute och cyklar. Gui någonting kanske. Nej, Shu. Okej, Shu var träd då. Shang Qing Shu. Så Shu betyder träd. Shang Qing. Eviga gröna. Ha, jag kan ju nästan. Det är sån där bra och användbar kunskap. Laowa också. Gamle Waldner. Ja, just det. Nu fick vi något här. Är det något Jack kan använda? Det säger jag då. Breeze Cape. Kan man. Då har vi två Gomorra. De sprutar vatten på oss. Och springer iväg. Gomorra Toad. Kontring. Kan vi ge styrka till någon med? Är
Det boostar... Alltså Rudy har ju sin puffra att ta fram. Vi boostar Jack. Slå också. Jag ska se. Jag har aldrig varit någon JRPG-lirare, men Chrono Cross fastnade jag totalt för. Japp. Det körde vi relativt nyligen, Chrono Cross. Jäkligt mysigt spel. Det var ändå på något sätt över förväntan, måste jag säga. Chrono Cross. För man tänker ju lite grann att okej, Chrono Trigger är före det liksom. Hur ska de kunna göra en uppföljare till Chrono Trigger liksom? Det är ju som upplagt för att misslyckas. Men jag tycker ändå att de lyckades. Det var mysigt, Chrono Cross. Och sen är det fint eftersom det ändå hänger ihop med spelet Radical Dreamers. Som aldrig... Alltså det släpptes ju på Super Famicoms nedladdningsmojäng. Men har senare... Det finns ju romar och så på det så att man kan spela det idag. Och Radical Dreamers har de ju flyttat över ganska mycket musik och inspiration från in i Chrono Cross. Så om du inte har spanat in Radical Dreamers, så gör det. Det är ju dock inget riktigt vanligt spel, utan det är ju ett slags textäventyrsspel. Men ett jäkligt fint sådant. Och några av karaktärerna dyker ju upp där också. Luca, Chrono omnämns. Frog, hör man talas om lite grann. Magus. Och vad heter hon? Shala. Okej, respons kan vi öka till någon. Vi kan alltså göra någon snabbare. Ska vi lägga den på vår långsammaste? Det gör vi, Rudy. Så vi speedar upp vår långsammaste gubbe. Undrar om de någon gång kommer att göra något mer spel i Chrono-universumet. För de har inte gjort någon... De där spelen har inte remakeats eller någonting ännu, va? Om de gör någon remake eller om de gör ett nytt Chrono-spel. Så det finns ett omgjort, eller ja, okej, de kanske har gjort ett på GBA där de har lagt till lite content och så.
Men musiken, soundtracket i Chrono Cross är så jäkla avkopplande. Kan vi inte ta den där? Okej, då letar vi oss runt. Hopien är okej. Ja, men vem vet om de liksom känner, om de känner att de lyckades med Final Fantasy 7 nu efter ett tag när de är klara med den trilogin. Kanske de ger sig på Chrono. Det dröjer väl i och för sig. Svänger ner här. Visst. Magiska morötter. Morötterna ger oss magi, ja. Det ser man. Den heter ju MP, morot power. Så att vi börjar närma oss en boss här. Secret passage. Aha. Det var den här dörren som vi aldrig kom till. Vi var på andra sidan. Så nu är vi i den nedbrända byn här. Nu är det väl bara att fly, tror jag. Tomt. Några lyckades fly. Den utplånades här. Did you bring the teardrop? Give it to Master Belzec, who is just north of here. Hand over the teardrop. Are you guaranteeing the lives of the people? Don't worry, I'm a busy guy. So, what are you going to do? Revenge. Så Jack har stött på den här demonen tidigare. Eller så vill han bara hämnas för vad som har hänt i byn här. Okej. Okay. Bosseboss. How about a little dance? Okej, då kör vi.
puffran, tror jag. Eller ska vi slå först? Ja, vi puffrar. Jack. Jack kör psykokrack. Cecilia kör en shield. På vem då? Vi börjar på Rudy. Aj. Alltså Rudy tog stryk där ju. Skjut igen. Slå. Heal på Rudy. Come and get me. Okej. Puffra. Anfall. Shield på Jack. Okej, våran shield hjälpte nog lite grann där i alla fall. Vi ser att du helar dig själv. Så helar du Jack. Det är ganska gott om magi. Hela dig själv. Nej. Tur att han inte slog på Cecilia. Eller? Vi klarar det. Det var lite tajt där med HP:n. Men honom kommer vi nog stöta på igen. Roffar de åt sig golemmarna. Eller försöker i alla fall.
teardrop is in their hands. It is dumb. But the teardrop must not be used for evil. We must... Minister Johan där också. Okej, så Jack hade ingen aning om att det var prinsessan där. How can I convince you? Your sword. May I please use your sword? Vad ska hon göra med det? Please, the sword. Bär av sig håret. Your sword has severed my past. My past. I plead again. Please join me in reclaiming peace. They gather here today. Three separate agendas. The story starts here. Begravningar är inte så ofta man får vara med om i RPG-spel. Man stöter ju på gravstenar lite här och där och så. Intressant upplägg. Att de ger oss liksom credits i början här.
Det här händer inte ofta. Jag tror att några spel har gjort så här, men inte, det händer inte ofta. Att de gör oss credits liksom 8 timmar in i spelet. Den gamla kyrkan. One week on the date of the attack. This is our destiny. The three of us going after the monsters. Också. Fast prinsessan är väl här uppe, va? Nej, var hon inte. Var är prinsessan? There is a guardian temple near Milama, which is where I'm from. There is a guardian temple near Milama. Okej, okay, prinsessan är nog där, ja. Bara se vad de andra vakterna sa här. I heard the magic map will record the locations of the places you have been to. No one has seen it since the bandit stole it a few years ago. Den magiska kartan ska vi ju absolut hitta. Ja, just det, nu när du säger det. Final Fantasy 6 gör ju en sån start på spelet, va? För att det där klassiska när de där robotarna går, eller meckarna eller vad man ska kalla. De går väl inte direkt i början av spelet, eller gjorde jag dem kanske? Man får väl någon form av prolog där först och så sen kommer credits. I filmen Princess Mononoke så skär huvudpersonen av sig håret innan han lämnar sin hemby. Men det känns också väldigt filmiskt på något sätt att göra så här. We need to retrieve the teardrop. Vi kollar om prinsessan är här uppe. Minister Johan is waiting at the council room. Han begann sig. Den musiken vi hör nu påminner lite om... Alltså delar utav den påminner om musik ur... Bahamut Lagoon. Inte hela musikstycket, men vissa delar. I'm waiting for the rainbow after the rain stops. I will be strong again. Please take me with you. Okej, hon är med. Ja, precis. Det känns ju som en gammal samurai-grej där nästan, att skära av sig håret. Cutting of hair is a ceremony that mirrors that of an Edo period samurai.
an end to an era, and the beginning of another. Ska se vad minister Johan har att säga här. Ja, precis. Gå till... Köra den stilen när man går till frisören, ja. Our future depends on your journey. For the glory of Adelaide and Filgaia, I shall reclaim the teardrop. The Water Guardian, Stoldark, has spoken to me about the danger. If you say I am the shaman princess of the Guardians, then I'm proud to be the innocent one. You must follow your destiny. Go west through the mountain pass and you will find the town of Myrama. Go west. Okay, till en shrine. The Mountain Pass is in the West Cave. Och där har vi varit tidigare i spelet. Vi var inne i den grottan, men där stod det vakter som hindrade folk från att gå förbi. För att man får inte passera där förrän efter festivalen. Precis, go west. Du. Nu ser jag att han har en himla massa fina kistor här. 500 spänn. Lucky card. Vad är det? Gain double gella and XP. Så man kan använda den under en fight. Och få dubbelt. Eller är det en sån här som man bär? Jaha! Så Moonstone kan man bära, så kan han inte få poison på sig. Du kan ha Moonstone, för du har inget annat. Du kör den, Moonstenen. Kapush. Inget annat här. Extra ammo. Supply arms med ammo till max. Revive fruit är trevligt. Mystic apple. Öka sorcery. Missanga, vad är det för något? Missanga. Är det en riktig pryl? Ja, googlar man Missanga så får man upp någon sån där pryl. Något armband eller något. Halsband. Reglat halsband. Jag antar att det är någonting för Cecilia här. Det är armband. Increase luck. Den andra hjälper bara mot poison.
Barong. Ja, Barong har vi stött på i Shin Megami Tensei, tror jag. Barong. Jag minns inte riktigt vad Barong var, om det var någon gammal kejsare eller alltså någon sån här. Jag tror för mig att det var någon form av kejsare. Barong. Vi provar med Misanka där, tycker jag. Vi ska se Barong. Barong, ett lejonlik, en lejonlik figur i balinesiska mytologin. Han är kung över andarna och Rangdas fiende. Okej, det var inte riktigt rätt. 1000 gälla. Power äpple. Då ökar vi. Vi ökar. Vi ökar Rudys styrka. Så. Då har vi nästa mål. Stay alive, that's my philosophy. Det låter som en bra filosofi. Så vi sticker ut till byn. Känns som storyn började ta fart rejält i dagens stream här. För nu har vi ju ett slags mål, och det är ju att få tillbaka. Att försöka lista ut vad de vill göra med de där golemarna egentligen. Försöka få tillbaka teardroppen. Försöka hindra dem från att använda golemarna. Town of Milama across the mountain pass is also protected by the guardians. Finns några nya vapen att köpa? Nej. Magical Rod. Den är bättre än den vi har. Då går attack upp. Vi köper en sån. Stuff kan vi sälja. Ska vi se, vi har 28 healberries. Vi köper 2. Antidotes har vi 8. Vi köper 2. Medicin. 10 stycken, så. Rose, vad gör denna för något? Silence tar den bort, vi köper några.
salva. Vi har en, vi köper 4. Confusion. Vi köper 5 sådana också. Toyhammer, vi tar 5 av varje, det är säkert bra att ha. Svamp. Cure Flash. Flash vet vi inte riktigt vad det är för något. Sen kan vi bygga magier här, va? Jaha. Jaha, just det. Vi kan dissolva en och så kan vi... Sparken tror jag träffar flera fiender. Så den är fin. Den helar och den skildar. Ska vi testa att bygga om den här? Vi bygger om flamen till något. Increase defense. Absorb magic. Vi vill ha någon form av attackmagi. Cast holy on weapon ally. Increase encounter, reflect magic, warp, increase response, increase parry, 50% attribut. Boostar upp alla, eller? Det låter ganska bra. Boostar 50% på alla attribut. Låter ju fantastiskt bra. Vi ser earth magic. Reduce response, det är debuff. Powerful blast. Confused. Fire attack. Blind. Spiritual attack. Wind attack. Vattenattack. Jag tänker spiritual attack. Eller wind. Nej, vi kör en spirituell attack. Vad heter den? Valkyria, okej. Okay. Det får den heta. Och så bygger vi om shielden. Och testar istället den här. 50% attribut. Field heter den, okej. Okay. Så. Det är ju ett perfekt ställe att runda av på. Då har vi nästa mål imorgon då. Att ta oss västerut till grottan och mot den där andra staden. Milano. Och se vad som händer där. Om vi kan få upp något spår efter de här skurkarna. Hoppar vi hit. Så. Ja, det är skitmysigt det här spelet. Nu händer det grejer. Vi tar upp tiden till 8 timmar. Vi ser 8 timmar. Totaltiden 2971.
Det är bara 29 timmar kvar till... Undra... 29 timmar kvar till 3000. Undra när vi egentligen kommer nå 3000 här nu. Måste kolla i kalendern en gång. När det är troligt. Vi ska se, vi matar in det i dokumentet också här först. Timmar. Det var ju någonstans nu, 28. Jag tänker nästa vecka är ju en hyfsat normal vecka. Det är ju lite röda dagar och så, men vi kommer ju förmodligen streama RPG måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Eller måndag, tisdag, onsdag, fredag. Vi kommer köra imorgon och vi... Fredag kör vi inte denna veckan eftersom det är nyårsafton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Detta 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nästa vecka når vi inte detta. Nästa börjar vi verkligen, verkligen närma oss. Ja, hyfsat snart i alla fall. Så, uppdaterat såklart. Ja, vi tar och nöjer oss där. Vi fortsätter med detta imorgon. Så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi imorgon igen. Ha det fint. Ha det fint.